video med att göra äckliga ljud eller typ hosta eller rapa. Ja, men så här äcklig bara. Men där, så jävla äcklig, snuskfiat. Hallå, jag tänker på en sak. VM, alltså, är det bara jag som är trött på det jävla VM? Låt mig säga det, men alltså ärligt talat, jag har inte suttit mig och titta, okej, jag har suttit mig och titta ofrivilligt en enda jävla gång på VM. Jag är ändå trött på det. Jag är trött på det för att det är typ det enda som Facebook handlar om nu för tiden är statusuppdateringar från hur jävla bra det går för vilket land i VM. Alltså, nog för att jag är ganska så här jävla ointresserad av sport och fotboll och sådär liksom. Men när det är så här VM en hel sommar och det tar fan med aldrig slut. Det är som en nonstop godispåse som aldrig tar slut. Fast i och för sig, den tar ju slut någon jävla gång, men tar en jävla tid! VM är ju en sån här grej som lätt skulle kunna göra att folk börjar kriga med varandra. Shotgun straight to my heart, you got one. All I need's a little of my life. All I need's a little love in the dark. A little but I'm hoping in my kickstart. Me and my broken. Är det bara jag som tycker att han som sjunger i den här låten låter exakt som killen i One Republic? Någon av dem låter, jag trodde seriöst att det var han från början, för han sjunger också här. Inte så här sjunger de ju liksom. Jag trodde seriöst att det var han från början, men så var det inte. De heter typ något helt annat. Hallå, jag gjorde en liten, så här, liten kort video på Instagram, men för er som inte har mig på Instagram så har jag en liten fråga. Tittar Sverigedemokrater på VM? Vad förstår jag så här? Jag bara, hello, I am Spider-Woman. Jag menar, ärligt talat, jag funderar på det. Tittar Sverigedemokrater på VM? Ni kära Sverigedemokrater där ute som är så himla trevliga för vårt samhälle, ni kan ju svara på den här frågan. Tittar ni på VM? För att om ni gör det, får jag fråga varför? Sverige spelar ju för fan inte ens i VM. So what's the fucking point then? Som ni skulle säga, säkert. Sluta smsa mig, eller så dör jag dig. Sam Nilsson S. Es. Sam Nilsson Es, som hans frihetsrads typ lärare sa, fy fan. Sam Nilsson S.E. S.A.N. S.E.licious. Bebe, det tycker du att du tar det här med Sverigedemokraterna lite? Det är över gränsen, va? Tror du att du överdriver det minsta? Vi kan ju faktiskt heja på andra länder förutom vårt eget. Oh, really? Ja, så nu funkar det tydligen då, eller? Men alltså, jag funderar på det. Seriöst nu. Jag har seriöst funderat på det. Hallå, kommer ni ihåg den där, kommer ni ihåg när, vet du, iPhone gjorde sin uppdatering på typ så här, vad var det? iOS 7 eller så här 07 eller 70, ja, den nya i alla fall, den som ser ut som den gör nu idag. Jag kommer verkligen ihåg hur typ alla fick så jävla mycket damp på det där, och jag förstår inte vad som verkligen. Alltså, jag fattar inte det här. Hur ska man göra? Alltså, hur fan har de tänkt sig egentligen? Det går ju för fan inte hitta någonting. What? Alltså, ärligt talat, var jag den enda som inte hade problem med iOS 7? Ja. Ah, jag hatar iOS 7, så jag ska kastrera dem som tänkte fel här. Men va? Det är typ ingen jävla skillnad på iOS 7 och det som var förut. Det enda som är skillnaden är att det kanske ser lite fräschare ut, i princip. Och sen, en till skillnad är att när man ska ta bort program, så är det så här att man liksom gör så här istället, typ att man swipar bort det istället för att klicka bort alla. Bara, nej, men alltså, det här är för komplicerat! Det här klarar inte jag av! Det är för high-tech! Are you fucking kidding me? Alltså, ärligt talat nu, hur handikappad får man inte vara egentligen? Ni beter er som jävla simsgubbar snart, det är så här, bara, alltså, det står en stol här. Nu är det helt jävla omöjligt för mig att gå här bara för den står där. Så att, hur fan tänkte du här, va? Hur fan tänkte du? Seriöst nu, det är lite Sims-varning. Alltså, jag förstår inte, men det var ingen jävla skillnad på den där, alltså, lägg av! Ja, det var liksom 10 000 upplägg på Facebook om hur iOS 7 var så efterblivet. Man bara, men vad är det för fel? Det är du som är typ handikappad! Snälla lilla vän! Ja, men jag glömde bort, i Sverige tycker vi inte om förändringar. Åh nej, det blir sånt jävla liv då liksom. Faktum är att jag tycker det ser så mycket fräschare ut. Jag kommer knappt ihåg hur gamla såg ut. Det var lite så här. Men i och för sig var det här ganska länge sedan. Det var typ ett år sedan. Alltså nej, typ mer än ett år sedan. Men i vilket fan som helst så är det så här. Har ni tänkt på, alltså jag spelade ett spel som heter Soul Calibur, typ Lost Swords, typ skit. Det var typ ett gratis spel på PlayStation 3 har han. I vilken fan som helst, jag älskar Soul Calibur. Jag har spelat Soul Calibur 1 och 2. Soul Calibur 1 spelar jag på Dreamcast, och det är typ världens mest udda så här konsol i princip. Man måste typ så här questa upp sig, eller man måste typ gå upp i levels för att få liksom rätt kläder på dem. Annars ser de för jävla ut och typ slåss i underkläder. Man bara, what the fuck? Det fula med dem är att man typ kunde så här slå av kläderna. Man bara, ja! Och sen bara åkte kläderna av, man bara, och så gjorde det typ asmycket damage. Man bara, jaha, okej. I vilket fall som helst, det jag skulle säga. Det jag tänkt på, det är så här, i de här fighting-spelen, har ni tänkt på hur de typ
förstår. Alltså så här, i sån här spel så har de fått för sig att när de typ så här andas eller någonting så står de typ så här. Varför gör du så där med knäna? Tänk om folk skulle göra det där varje gång de stod stilla så här. Vad eftermiddag du skulle typ. Alla skulle typ stå och bara göra så där. Så här. Excuse me, but what the fuck is your problem? Mother of fucking ass, God. Ja! På fredag så ska jag träffa Philip Winter och Sam Es. Eller jag och David ska åka till Philip Spekontor. Vi ska träffa Philip Winter. Philip Vantar. Träffa Philip Winter och så ska vi träffa Sam Nilsson. Ja, Tusipsenkula, som man kallar sig. Jag ska träffa dem och jag vet inte vad vi ska ta på riktigt. Jag hoppas vi kan göra någon slags video tillsammans eller någonting. Men i vilket fall som helst så kommer ni få följa med mig den dagen. Från start. Och glöm inte som sagt att hälsa på mig om ni skulle se mig på Gröna Lund på fredag. Jag vet att jag sa att jag skulle dit med mamma och sådär. Men alltså, de bailade. För mina bröder tycker tydligen det är tråkigt att åka karuseller. Tråkiga syskon jag har. Men ja. Vi är vad som helst. Så de vill inte följa med. De ville träffa mig och sådär. Men det hade inte med det att göra. Men de vill helt enkelt åka karusell. Och mamma kan inte åka karusell. För då kräks hon kaskadspy över hela jävla Liseberg heter det inte. Grönland. Så att det blev ingen med det. Men jag och David kommer fortfarande med det. Så hoppas inte blir besvikna. That was a refuel. Have a real defense. Alltså vi löftat såhär. Oj oj oj, jag typ nailar det där jättehårt. Det är typ den bästa imitationen jag kan göra är typ Arrestation. Ja, det behöver väl lite, det här är lite random såhär snackvideo. Snacky slacky black. Well said. Hoppas ni har det bra, för jag har det bra. Men jag är så jävla trött på det fucking sommarvädret, seriöst nu. Moln, moln. Sveriges väder måste vara typ bipolärt. Det var så här om dagen bara regn, moln, solsken som en jävla afrikanland. Och sen bara nej, men nu ska det regna igen. Jag skojar bara. Hej, ursäkta, what the ärligt talat, kan du inte bestämma dig någon jävla gång? Det här borta är typ lite så här blått och jag bara kom hit. Kom till mig, men alla moln bara pff, nej, nu ska vi ligga här och nu ska vi plåga er den sommar. Nu ska ni få frysa. Ännu en sommar igenom. Det ska bli så gött att åka till Alanya. Som sagt, jag ska till Alanya den 26 juli. Det är inte så långt kvar. Då ska ni få följa med mig. Yeah! Det blir skitkul. Det var det jag hade att säga om det. Jag vet inte, det blir någon jätterandom så här. Bajsvideo. Jag har inte ens badat i år. Eller jag har bara en gång ofrivilligt. Men det var när Davids syster puttade ner mig i poolen. Och det var bajskallt verkligen. Men vänta, hur ofta brukar bajs vara kallt egentligen? Nä. Mm. Om det inte är typ sån här hundbajs som har luggit i snön och frusit till is, då är det bajskallt. Alltså Bente, vad är det för jävla konversation du har? Seriöst? Ja, i vilket fall som helst. Så hörs vi snart igen. Ha det så bra mina kära vänner, så hoppas att jag ser några av er på fredag. Så hej då. Vi ses. Adjö. Farväl. God natt.